Hej, här är Per på Manligheter. Idag tänkte jag prata lite om galgar. Det är så, man har fina kläder, man måste hänga upp dem och vilka galgar man ska köpa. Det finns egentligen bara 3 galgar som man måste ha. Och det behövs egentligen inga fler heller. Och den första, det är den här klassiken som alla tjejer känner till. Den ska helst vara i trä, så en liten krok. Bästa inköpsstället är väl IKEA där man får många billigt. Och det man gör här är ju hänger sin skjorta på den framförallt. Skjorta, pikétröja, västar. Ingenting mer. Det ska inte hänga några byxor här och det kommer vi snart till. För byxorna ska istället ha en sån här galge. Den är från Jysk Bäddlager. Kostar 10 kronor. Finns andra varianter och snyggare. På Lians bland annat förut hade de ganska bra. IKEA tror jag har haft, men jag är osäker på om de har fortfarande. Det man gör är att öppna upp här. Klämmer fast byxan i byxlinningen så, alltså med vid fötterna menar jag, vid foten. Och så hänger man dem upp och ner. Så byxan hänger ner så här. Det perfekta med det är att byxan automatiskt sträcks ut. Det är nästan som att gå på en, alltså om de är skrynkliga så, det är helt otroligt. Om de hänger så av ren gravitation så kommer de bli lite rakare. Om man har pressväxt så blir de ju ännu snyggare av att de ska hänga så här. Och den sista galgen då, det är ju helt enkelt kavajgalgen. Här är en gammal klassiker. Brett stöd mot axelvaddarna så att de inte formas och förstörs. På den här ska det hänga kavajer och rockar. Om man har en kostym, då hänger man kostymen på den här. Eller ursäkta, kavajen på den här. Och kostymbyxan på en sån här. Och det här tre, det är de 3 galgen man behöver. Det finns ju såklart massa avancerade, snygga mahognivarianter på hemsidan The Hanger Project, så kan man köpa extremt snygga galgar. Men jag vet inte riktigt, först måste man göra en garderob tycker jag som matchar upp det, och ja, det är ju en investering i sig.